Klockan slog precis 8 och vi är faktiskt en handfull folk här. Så då önskar jag er välkomna till Operation Wing Clip uppdrag 2, Nattridån. Bakgrunden och resurserna har ni ju förmodligen redan läst, jag repeterar inte detta. Så vakna larver, det är dag 3 även fast det är pisstidigt på den så kallade morgonen. Men det här är viktigt. Om ni kollar ut i fönstret så ser ni mörker och molnen från skitvädret. Fienden bestämde sig för att ingen är dum nog att flyga i det, så de tog tillfället i akt, enligt våra agenter, att underhålla alla luftvärnssystem. Ja, alla. Samtidigt. Their loss, our gain, för nu ska vi ta oss ut i mörkret och släppa lös lite hat. Ingen idé att ta med något laserstyrt, men lyckligtvis har vi en handfull J-dams. Lite slam-robotar vi hittade i hörnet för Hornets, eftersom de ska fasas ut för det nya slam i er ändå. Ett par bombkapslar för er Viggen-piloter, hålls och skoj med krigsbrott. Ni Vipers får en massa AMRAMs och gamla störkapslar som ett gäng Harrier-plan lämnade kvar för att försvara oss andra. Vi räknar med vapenleveranser senare idag, så denna svältmalteknik vi egentligen bör ha ska förhoppningsvis försvinna snart. Det beräknas att deras luftförsvar är utslaget i drygt en timme till. Era plan är laddade och uppvärmda, så det är bara att dra iväg och kasta vad ni har. Räkna med att när bomberna faller ner på dem, att de blir lite sura och åtminstone försöker skicka ett par flyg mot er. Eftersom Bassel blev intaget och deras skepp blev befordrade till ubåt, side note, tog lite frihet utefter hur det gick förra veckan, så har vi inga andra kända hot annat än möjliga flyg. Alla kommer även att använda Bassel som ingress point för sina attacker, då vi har hunnit sätta upp lite logistik och luftförsvar där. Så behöver ni tanka eller sno åt er fler vapen, så går det. Vi kommer flyga mitt i nattens mörker, så lycka till, skitjakt eller vad som ni får er att komma tillbaks. Hotbild. Bara massa SAMs. Flygplan. Who knows? Brytpunkter, uppdragsdetaljer. Hornet och Viper och Talon har alla samma brytpunkter upp till och inklusive Bassel. Förutom att Talon sedan har extra brytpunkter för att ta sig till diverse flygfält för att bomba. Medan Viper behöver inte det, för de kommer dela sin strid. Och Hornet, ni kommer kunna gå ut efter målkoordinaterna för vapen kommer peka er åt rätt riktning. Hornets får 4 stycken AG-84 E-slam, X-tank, 2 Sidewinders, 2 Sparrows är tillåtna att kastas på om ni vill, men jag rekommenderar er att hålla er low drag. Vipers, ni får 4 AMRAMs, 2 Sidewinders, 2 X-tankar och en störkapsel. F-15 Strike Eagle, ni får 6 stycken 500 pounds J-dams, 4 Sidewinders, 3 X-tankar och era poddar med namn fler. Viggen, ni har målpunkter placerade på det ni ska droppa på. Ni får 4 stycken bombkapslar, 2 stycken Robot 24J och en X-tank. Andra 2 följer efter. Tätt börjar taxa till katapult. Kör ni setup i luften då, eller? Man kan göra på båda sätten. Jag fick det under tiden, men jag hann inte under tiden vi väntar på att lyfta med den. Ja, 4 redo.
Radio kanaler, 2 sekunder. Jag är tydligen inne på Stockholm 1 också, vilket är typ alla Hornet, så det behöver inte jag lyssna på. Ettan och tvåan står på bromsarna. Zon 3. Vi rullar, så vi ska fästa på maten. Kör du max 6 på väg mot brytpunkten. Salt Kona flight här, vi är i luften och på väg mot målet. Jag uppfattar fyran, var du den som skulle köra reserv eller hade du en specifik brytpunkt att gå på? Reserv. Okej, men då gör vi helt enkelt så att du tar hand om den, om eventuell brytpunkt som inte blir bekämpad. Jag går mot brytpunkt, jag tar mig till brytpunkt 3 så länge, så får vi se. Ja, vi kommer ju rapportera in hur det går med våra anfall, så håll det bara uppdaterat på den punkten, så får vi se om det finns någonting kvar till det, eller om du får köra taget som opportunity. Trean har 5 mil kvar till mål 4. Bandet 2 har också 5 mil kvar till mål 4. Ettan har 8 mil. Jag ökar takten lite så att vi kommer ut därifrån någorlunda samtidigt. Mother är midnight igen, jag återkommer. Hon försöker i alla fall. Det uppskattas. Du är 5 mil från målet. Bandet 2, 25 kilometer. Bandet 2, 20 kilometer. Ökat i attackhastighet.
Jag kan ha kraschat. Trean har följt all sin last. Återvänder hemåt. Ettan är på attacken. 4-0 till målet. Öka farten. Bandet 2 bryter vänster, kapslar iväg. Bandet 2, god verkan i målet. Bandet 2 återvänder hemåt. Shura har fällt last i enlighet med Ineva-förslagen. Kommer stanna på last för att se resultatet. Efter det återvänder hemåt. Shura rapporterar god verkan i målet. Återvänder hemåt. Ja, trean hade också god verkan på mål. Mother, Thunderflight rapporterar 3 träffar i mål. Vi återvänder hemåt. Sekundära explosionerna ger ett riktigt fint fyrverkeri alltså. Bättre att göra en överflygning så att de vet vem de har att tacka för presenterna. Körtråden vänder hem mot B2, mycket dåligt med soppa, ungefär 40. Så jag brände nog av lite för mycket under anfallet där, men jag borde klara mig hemåt för det. Trean, B2. Ni har tillåtelse att landa på alla vänliga flygbaser ni behöver i händelse av bränslebrist, bara så att ni vet om det. Jag repeterar, i händelse av bränslebrist har ni till mitt tillåtelse att landa på vilken flygbas som har vår färg på sig som ni behöver. Undvik att landa på fiendens flygbas. Bandet får uppfattat.
Låt det bli om mona fienden. Shuri kommer in för landning. Shuri på marken, taxa till parkering. Snyggt, Anna tog sen. Jag missade bara avfarten, det var allt. Du har ingen bakom dig så du kan vända om du vill, för det är långt till nästa. Nej, jag är nästan där. Så det ska inte vara något problem. Riksrevisionen kommer bli glada att höra att jag inte fällde de två bomberna jag tog hem i sjön i alla fall. Ja, Thunder 2 kopplar ner. Yes, trevlig kväll. Mother, Thunderflight, uppdraget slutfört, alla plan tillbaka till basen.